Välkommen tillbaka Limpan här. Välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal. och Idag så spelar vi My Restaurant igen här i Roblox. Och idag så hade vi tänkt att, att ja men, göra lite olika saker. Det första vi hade tänkt att göra är att eh, köpa ett till bord, eller, eller kanske några till bord. Nämligen så att vi kan rymma fler kunder. Och eh, sen så får vi helt enkelt se vad vi ska göra. Men jag tycker väl att vi sätter igång. Så, jag ska bara se här. Ja, alla här verkar vara nöjda. Ingen verkar ha bestämt än. Eller jo, de har bestämt mycket men jag gör så här. Då. Vi stoppar i maten här så kan vi nu Medan allt håller på att tillagas där så kan vi gå till affären och där är affären, här och köpa lite bord och stolar. Skulle gärna kunna tänka mig, för att här är ju borden och sånt. Så då och ser ni det här bordet. Det här är väldigt exklusivt ser ut men vi köper kanske tre sådana där bord och då måste vi köpa sådär, sådär och där hade jag inte råd. Det där ska nog räcka. Så nu har vi köpt rätt så många platser så då går vi helt enkelt tillbaka till min restaurang och stoppar upp det Då stoppar vi det här bordet kanske här stoppar vi det bordet Så stoppar vi stolarna där och där, det blir bra Sen, nu börjar det vara fullt här så nu går vi hit och så stoppar vi jag ska se hur det är här. Ja, vi stoppar det här bordet eh, så här. Det här bordet så här. och nu stoppar vi ut resten av stolarna Sådär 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 och sådär, så. Nu ser ni att vi har jättemycket så här eh, stolar och sånt nu, så nu kan vi servera kunder överallt här Det är bara att sätta er och vi rymmer även två till kunder här, vilket... De är där nu ja Som ni kan se så står det även här hur många kunder som jag har serverat åt Vilket är 54 Så det är en ganska cool, så här, vad, alltså, vad ska man säga, en cool detalj att det står det Men jag börjar tänka på en sak Vi kanske borde börja skaffa lite mer staff, alltså mer anställda för att som ni kan se så är det rätt så många beställningar och vi har inte så många ugnar heller och inte heller så många som tillagar sakerna åt oss. Men vad var jag tänkte? Vi har ju 259 dollar här så vi kan kolla på Staff vart det var där ja. Vi gör så här, alltså vi sparar upp till 450 dollar och så får vi sen se vad vi ska skaffa för att en sån här staff, vare sig det är en kock eller en kypare så kostar det 425 dollar. Eller kocken kostar 425 och eh, staff, eller så här, kyparen kostar 450 Så vi får se då vad vi köper i alla fall, men vi har ju, ja, jag ska se jag tar och samlar in pengarna här då först Så borde vi snart ha råd Ja, ah, nu levlade jag upp här som ni kan se och jag verkade få mer staff och sånt så jag kan.. Okej, okay, så jag kan köpa mer staff så jag får inte det alltså, okej okay. Men, ja.. Jag har 1079 dollar som ni kan se här Wow det var jag inte beredd på, men vi fick ju en massa pengar när vi levlade upp. Så frågan är, jag tror jag skaffar en till kock faktiskt för 425 dollar. För som ni kan se här så har han ganska fullt upp, hand här när han är själv och lagar så här, jättemycket mat och grejer. Men nu ska jag leverera en och här. Då. Som ni ser här så har jag tre stycken ugnar, men jag har bara två eh, kockar, så jag funderar på att jag köper en till kock eller ja, anställer en, en till kock. Uh, för jag tänkte först köpa en till ugn men jag tänker det som behövs inte riktigt med fyra ugnar och två kockar utan mycket bättre helt enkelt om jag köper en till kock till denna ugnen. Ska... Okej, okay, vi har jättemycket nu att leverera så vi kommer få massor med pengar här nu och det bara väller in kunder här också. Så då plockar vi upp denna slant, kan vi plocka upp det? Ja, okej okay, så diskmaskinen här är alltså full så det är därför. Okej, okay, så jag tror att det kan vara dags att köpa en till staff just nu för att jag har 854 dollar. Då gör vi så här att vi klickar på staff och så klickar vi på kocken här då, tror jag. Sådär, och nu nästa steg är att vi ska köpa en till en till kypare helt enkelt, så vi köper sen Bob här Här ser ni han, Bob Ja, så då väntar vi sen tills att vi kan köpa han i alla fall och nu tar vi emot allas beställningar här Sådär Du ska få din beställning, du ska få din beställning sådär Hoppar över disken där Nu är det bara att leverera Här har vi en macka Varsågod här ser ni alla tre kockar laga mat samtidigt på samma rad Det är fint det Och nu sista här som är en pizza, den här pizzan ser jättegod ut, vem gillar inte pizza liksom? Uh, den ska till dig ja, okej, okay. ursäkta för att jag missade dig uh, Okej, okay, sådär uh, Den här ska hit Är det krossant? en huh, okej. Okay. Just det, recept. Ja, vi har ju låst upp nu recept, så det är därför vi, vi låste upp krossanten här och eh, även nu en varmkorv och varmkorven får vi 27 dollar av. Det kan nog vara smart om jag åker och köper en till diskmaskin. Liksom för säkerhets skull för att jag har bara en just nu och det börjar bli rätt så mycket disk här också, som ni kan se här så det är jättemycket pengar som finns på gol eller förlåt mig, som finns på bordet här som vi inte ens kan plocka upp än så skulle det nog vara bra att köpa en till diskmaskin så jag tycker att vi kan åka och kolla på en sån nu. Här finns det en diskmaskin för 150 dollar. Den, ja det är en sån som jag har, men den här är 500 dollar och det har jag inte riktigt råd med just nu. Men jag tycker vi köper en sån här vanlig i alla fall så, och också en sak, vi kan teleportera tillbaka till restaurangen, så det är riktigt, riktigt, riktigt bra. Så då slipper vi slösa massa onödig tid på att liksom gå tillbaka hela tiden. Men i alla fall, nu har vi en till, rest, eh, en till sån här eh, diskmaskin här ja. Och den, vänta, om vi stoppar ut den. Vänta, vi gör så här och så tar vi delete. Radera alltså, och så kan vi radera denna så att vi kan stoppa ut en till diskmaskin där, sådär. Det där blir jättebra för att vi behöver inte ens ha något sådant här bord här riktigt. Sen kan vi väl även skaffa sådana stolar och stoppa så här så att fler kan sitta just vid disken här. Det kan ju vara bra sen, men det får bli ett senare projekt. Nu lämnar vi in massa pengar här, så det är bra. För att vi behöver tjäna pengar så att vi kan uppgradera vår restaurang och nu kan vi leverera här även jättemycket mat också, vilket är ännu bättre typ. Och som ni kan se här, det bara väller in kunder. Det är överallt. Vi behöver nog skaffa mer här stolar och bord och sånt sen också. För sen när vi får fullt här så kan vi bara skaffa en ny våning för den kostar 4500 dollar eller 50 robux Så, eh, ja, vi får se sen om vi köper den för robux eller om vi köper den för spelpengar, vi får se Nu har jag i alla fall jättemånga här tagit beställning Okej, märker en sak, det sitter eh, såna alltså, vad heter det, trillingar eller? Nej, något annat är men det är fyra personer här som ser exakt likadana ut. Exakt likadana ut. Det är ganska coolt. Den där ska du få. Varsågod, pizza. En croissant till dig, varsågod. Nu kommer det två till personer här. Välkommen in. Jag lämnar in pengarna och tar din beställning, sådär. Ja, jag märker verkligen skillnad med, med diskmaskinen för att vi rymmer jättemycket saker här nu. Det är ingenting som inte får plats typ, så jag tror vi borde kunna lämna in denna sedel också. jep det kan vi göra. Då lämnar vi den hit. Sådär. Och beställningar där också, men jag tar och välkomnar alla in först. Sådär. Ja, 482 dollar har vi. Jag ska se. En staff. Vi borde ju skaffa en till skypare här då. Och det Tycker jag att vi nog gör, så välkommen in Bob! Sådär. Nu har vi två stycken här, så det kommer gå dubbelt så snabbt här nu betyder det att få in allas beställningar och samla in alla pengar och allt vad man nu gör. Även fast att det är jag nu som springer runt mycket, men jag kommer inte behöva göra det riktigt sen. Utan då, får, utan då gör ju alla andra det åt mig. Men jag ska även säga eh, vi ska man gå och köpa ett nytt bord och sånt nu snart. Kanske inte riktigt än, för jag har inte så mycket pengar riktigt än. Utan jag har 194 dollar i alla fall. Så vi kan vänta ett tag till, tills vi får lite mer pengar. Men jag ska kolla en sak. Sen, sen kan det vara roligt att skaffa lite inredning också till, till restaurangen här. Men det tycker jag att vi kanske kan göra sen i nästa video. Okej, okay, så nu hade vi tänkt att köpa mer stolar och bord. Vi har 320 dollar, så vi köper ett bord, eh, två stolar och vi köper även ett till bord och två till stolar. Sådär. Och man kan även teleportera nu så här. så nu är vi framme igen. Ja, välkommen in. Sådär. Eh, Okej, okay, vi ska se. Bord stoppar vi ut. Här. jag ska se. Ja, man kan ju stoppa så här också men det blir lite tight känner jag. Så vi stoppar så här istället. Det går ju upp mer plats men det blir ju ändå liksom, ja, så det ser bättre ut bara. Och sen även sådana mattor undrar jag hur man skaffar, men det finns för någonstans sen i affären skulle jag tro. Men nu verkar alla vara glada här och vi rymmer mycket mer personer också här vilket alltid är bra. Välkommen in! Ja allesammans, det var i alla fall allt för denna video. Så om ni gillade spelet jag spelade, My Restaurant, så kan ni jättegärna likea videon, kommentera, prenumerera och allt sånt så ses vi igen i nästa video. Så om ni får ha bra så länge så hörs vi, hejdå!